Han här med hunden, han säger att han skulle vilja provköra den där gröna. Ja, den här. Ja. Ja, det skulle jag vilja göra, men den mår inte bra. Den mår inte bra. Jag vet att det är vattenpump. Ja. Jag vet inte riktigt vad det är för fel. Vi satte igång en, ja, som är igår. Mm. Och han går, man håller gas på, men jag får inte gå på tomgång. Jag vet inte riktigt vad det är för fel. Nej. Och jag har bytt bränslefilter, jag har bytt bensinpump, men det är inte bra i alla fall. Nej. Jag törs inte släppa ut på vägen, för då får jag antagligen åka och hämta dig. Ja, filmavdelningen. Nej, nej. Är det första modellen de körde där? Ja, jag har inte sett det förut. Men nu ser jag. Men 164, den har riktigt. Ja, den har riktigt. Men det här är sånt där fusket. Lite smalt. Är du nöjd? Det kan jag hålla med. Sen är det inget riktigt reservhjul, utan det är sånt där fuskhjul. Det är lite lätt. Ja, det är. Den här är full i snö om man öppnar den, då forsar ju vattnet ner i luften. Du vet att det här, det blir ju nästan över kanten. Vilken jävla skit! Trycker du på den här knappen får du temperaturen, det är 26 grader. Jaha, oj då. I det här fallet får du betala med skattade pengar, så det är inte att rekommendera för en privatperson om vi ska vara krass ekonomiskt. Alltså. Men jag går på vad fan som helst, så det är en dumma. Ja, ska vi slå till då, Lasse? Ja, vi kan börja med provkör. Annars har jag slösat filmer i onödan. Ja, ni får två skoda, drygt två skoda för en sån här. Vi vill ju inte ha två. Nej, nej. Vi vill inte ens ha en och två ännu. Ja. Jaha, hur är det att köra 156an då? Det är en fantastisk upplevelse. Som skakar när man är bil. Ja, just det. Ja, ja, ja. När man kör av vägen. Ja. Är det någonting du funderar på? Hur gammal är den här jycken? Vad blir hon, 19 månader? Ja, det är en ungdom. Det är en hon. Hon är jättesöt ändå. Ja, jo, jag tycker också det. Hallå.
Ja. Köttbälle! En köttbälle! Det här kan du redigera sen. Ja, det är ett stort in dem. Du menar alltså att det är rörliga bilder? Ja. Vet du, en liten 50-öres reflex. Nu ska vi åka till Salubakan med. Och det känner du. Är det en sån här då? Det var häftigt. Ja. Fast han mådde nog inte bra. Du tog aldrig igång när jag var hemma. Du glömde bort. Så bra. Vad är det då? Ingenting. Nej, det är ingen sugen än. Det är en Det är bra.
Ja, vi tar motorhuven. Ja. Ja. Kan passa bättre på andra sidan med den där pipan på huset. Det är mitt fika nu så ska jag försöka trycka ner mig här. Ja, men kolla! Vad kostar den där då? Precis det fik. Vindjacka, nej det finns väl... Ingen aning vad den kostar. Vindjacka, den kostar 300. Nej, ännu så länge inte nått sitt rätta värde. Vinterjackan är emot som han har på sig som tror att det är vinter. 750 tror jag. 750. Det är sådana där som arbetar. Ja, men vi har ju gått för banken du och jag. Ja, det var inte lätt. Ja, då blir man värd. Ja, jag tänkte på det var mycket. Du som har värt det, jag har en riktig Alfa overall. Jag kanske skulle köpa också. Alfa overall? Ja. Tror man att jag måste jobba med bilen? Ja, visst. Då får du börja på den och du får med din Alfa. När du börjar med den då... Fabrizia, Lambo. Anonyma Lombarda Fabrica Automobili. Nu kommer det här på ägda. Ja? Anonyma Lombarda Fabrica Automobili. Ja, det betyder Alfa. Och Romeo var en ingenjör som tillverkar de här bilarna. Om man ser på riktigt gamla märken ska man se att Ormen, som är staden Milanos stadsmärke, den säljer ett barn på gamla Alfa.
Här kan man se att ormen sväljer någonting. Det är bara symboliserat. Vem var det börja med generala igen? Vem var generala igen för Alfa Romeo 1266? Yes. Var det gästvagnsbygget? Ja. Posterman och E. Charlene Vikander kom in. Kom också in. Det var många turer då. Det är en härlig motor, en vacker motor. Och det är alltså en sexa i den här, ja. Överliggande kammar. Berätta lite om motorn på den. Ja, det är ju som sagt överliggande kammar. Och det är på 2,6 liter. Ja. Nu är på 2600 sprint. Det är gladligen lika bra fart i gasen. Jag har 14 kilo med avkabulering. Alla ägare kontaktar och filmar familjer. Ja, den började som att ägas av en preventivinstruktör i Stockholm i USA. Det finns några fruktansvärda krafter i centrifugen. Så det är alltså, det har jag haft mycket med bilar. Alla tävlingsbilar har man sett när man tappat slitbar. Men det är problem med. Ja, hur många byggdes av den? Ja, det byggdes 3998, för det fattas två bilar i 4000 X. Ja. Med en återcylinder med fyra kamaxlar. Ja. Och med 2,6 liter ungefär och ett par hundra hästar, men trimmad tidigare till 400 hästar. Vem köpte, är det en svensk bil? Nej, alla de här i Sverige är direkt importerade. Från? Italien. De kom från Italien, ja. Från både Amerika. Vet inget om historien om den? Nej, jag vet bara ett italienskt namn före mig. Ja. Historien om bilen var... Insprutningspump. Ja, två stycken spikapumpar. Spikapumpar, insprutning, ja. Inspits, ja. Direkt referat här i depån av herrarna insatta. Har ni inte med telefon och liksom video och TV och hela det här uppköpet? Nej. Men... Vi skulle lagga, jag har ingen aning om det. Det ska vi göra. Ja, tjenare, tjenare. God dag. Vad säger du? Nej, för fan. Vi kör in.
Det tindrar om dina ögon, Bengt, när du tittar på det här. Thank you.